De har näst längst ut där och det går fort nu. De är iväg, starten har gått. Stilgitar från sitt springspår, klockren till ledningen. Crownsy kördes på extrem säkerhet av Stig och Johansson. Däremot är det galopp där för fyra. Magnus Advisen försvinner. Crownsy illa ut genom den första kurvan, men under alla omständigheter felfri. Han kommer dundrande i tredje spår nu. Har närmast nummer 7 Pro Pack, som fick den otacksamma uppgiften att gå utvändigt om ledaren Stilgitar. Men det började bra för favoriten. Han prickade perfekt, Thomas. Ja, det har gjort han, och det har ju visat sig vid tidigare tillfällen när Stilgitar har haft ledningen att han, det hans, eller när han har haft springspår, att han är väldigt snabb och har inga som helst problem för Åke Svanstedt att få den här återvärda positionen. Stig Johansson kom ju också bra iväg, hade problem första biten, tog det väldigt lugnt, men har därefter kört väldigt bra och hittat perfekt andra par utvändigt. Det är ryggen på ledaren invändigt av Stig Johansson, nummer 1 Extreme Value. Det har ju regnat våldsamt hela veckan här i Halmstad, och nu är det dags som vädergudarna har begåvat oss med, Thomas. Hur klarar sig banan? Ja, faktiskt bra. Med det myckna regnet som har varit så skulle man ju kunna tänka sig att banan var både tung och besvärlig, men banpersonalen här på Halmstad är kända för att göra ett jättebra jobb, och de har fått till en lite blaskig men dock väldigt fast och fin bana. De sveper förbi dig just nu, Linda. Hur ser Stilgitar ut i ledningen? Ja, han ser ut som man brukar göra. Åke Svanstedt såg faktiskt rätt så nöjd ut. Det är ett formstarkt ekipage, ska man ju komma ihåg. Åke Svanstedt har tagit 8 V75-segrar i år och ligger femma i V75-ligan. Och Stilgitar, han har stoltserat med 4 raka segrar. Han vann ju faktiskt V75-finalen i Bergsåker förra veckan. Kan det vara ett bekymmer, Thomas, att han startar så tätt? Ja, det kan det vara. Det är ingen tvekan om att normalt sett så behöver hästarna ha 2-3 veckors vila. Någon gång kan de starta tätare, men det är alltid en risk att de har en sämre dag så här kort efter. I en 19,6 bara första kilometern på Stilgitar, vilket inte är något tempo alls för en bronsdivision. Nu är de snart ut på sista runden, och en klocka igång för tempot mitt i loppet på ledande Stilgitar som passerar mål för näst sista gången där. Den stannar på drygt 1,16. Bättre tempo nu när de är på väg hem. 900 meter återstår. 6 Stilgitar i ledningen med 7 Pro Pax utvändigt. Nummer 1 Extreme Value i ryggen på ledaren. 5 Crowns i andra par utvändigt. 9 Yrvin som 3 på innerspår. 3 par utvändigt. 2 Tyburn Tree efter invändigt. 12 Giggle och Hörda. Så ser det ut när de är ute på den sista långsidan, och nu lämnar Åke Svanstedt ingenting åt slumpen. Han drar i ett ursinnigt tempo och hästen ser mäktig ut, Linda. Nu går det riktigt undan här. Det är faktiskt så att det är ingen som attackerar i tredje spår. Det här tyder ju på att tempot är högt uppskruvat just nu, Hanske. Snart bara 500 meter kvar. Man passerar mellanvarvet där på prick 1.15. Då är det attack från 2 Tyburn Tree i tredje spår. Men ledaren ser oslagbar ut just nu. Vad säger du, Thomas? Ja, det ser väldigt bra ut. Och i och med att Åke Svanstedt fick stjäla mellanvarvet här och köra väldigt sakta, så borde han ha krafter kvar. Han är väl förhållen fortfarande. Hårt på bettet och det ser bra ut. Upploppsklockan ringer för den första avdelningen. Här kommer 6 Stilgitar. Han har en halvlängdsledning, men Åke Svanstedt är orolig. När Tyburn Tree ställer mycket allvarligt. Fråga utvändigt. Favoriten under press från Tyburn Tree, som har ett makalöst löphuvud. Han har klivit fram. Han har huvudet före Stilgitar. Och favoriten slagen. Rickard Aldeborg vinner sin 8-årsseger. Och det här är stort för Aldeborg. Liten tränare från Kalmar som har fått fram en topphäst i denne Tyburn Tree, som vinner den första avdelningen före 6 Stilgitar och 11 Euro Sunset. Oddset 4,47, tiden 1,16,4. Utgångsvärdet 56 kronor. Det vill jag ge en turordning för reservinträde. Nummer 9 Prins Ville, alltså första reserv för nummer 1, 11 och så vidare. Och 11, det är just denne Lillbjörn, som går felfritt från start från sitt urusla utgångsläge, medan 6 Lelan Esperan, som förorsakar en omstart, galopperar. Det är 3 Is Fritz som behåller ledningen för nummer 7 Giant Power. Nu går det för Lillbjörn. Nu han är hyggligt igenom från start, Thomas, men i tredje spår, och Dan Widgren har bekymmer. Ja, han kommer ingenstans, letar en lucka, funderar på om han ska köra framåt eller backa, tittar sig bakåt, bestämmer sig för att backa, då kommer han hamna allra sist tyvärr. Ajajaj, tråkig inledning för lille tjecke Lillbjörn, som är sist nu när man kommer ut på den första långsidan, och den tidiga attacken kommer från nummer 8 Marvelous Bråten, som Erik Adielsson sänder fram mot den ledande 3 It's Fritz. Marvelous Bråten går ruskigt fort, är på väg och passerar, så galopperar han. Så galopperar han precis som han skulle runda till ledningen. Man har passerat 500 meter på 19,6, och Linda, Lillbjörn är sist. Ja, han är verkligen sist. Han har ingen bakom sig, Nina. Tror han är nöjd med det här, Danne? Inte helt, skulle jag nog inte kunna tro. Tror du Loket är nöjd då?
Nej. Nej, vi konstaterar att varken Dan eller Loket är nog nöjda med det här, Hanskia. Vi konstaterar också att det är nummer 4 List som gjorde bort sig när det var 14 meter kvar. Stig Johansson inte nöjd med tempo bakom 2 Jewel in the Crown som rundar fram till den ledande 3 It's Fit som är på väg upp till första varvet och når det exakt där. Tommy Sackesen i ledningen har inlett varvet på mycket måttliga 1.20,1. 2 Jewel in the Crown utanför ledaren, 7 Giant Power ryggledaren, 1-4-6 Press, andra på utvändigt, 6 Leran Esperance tillbaka, tredje på utvändigt, där bakom först. Som 4 i andra spår, favoriten 3 Prins Ville, som börjar få långt fram, Thomas. Ja, det börjar faktiskt att se lite oroande ut. Vi ska betänka att den här hästen är orutinerad. Han har ju bara gjort 4 starter i sitt liv, visserligen vunnit alla 4, men det är klart att nu möter han hästar och sätts in för tempo som är lite annorlunda än det han är van vid. Ja, men det är också ett varv på 21 000 meter, vilket inte är någonting. Lillbjörn då, fortfarande förankrad i kön och favoriten 3 från slutet. Medan 3 It Fritz leder med 2 Jewel in the Crown utvändigt. 7 Giant Power med kraftig kvar i ryggen på ledaren. Ser du några möjligheter för Lillbjörn där utvändigt, Linda? Så nu ser det faktiskt väldigt mörkt ut från Danne Widgren, men nu attackerar han i vida spår. Och ja, han brukar ju ha en växelspår, säger Nina i varje fall. På väg in mot upploppet ger ledande 3 It's Fritz upp totalt till 2 Jewel in the Crown som har tagit över. 6 Leran Esperance som hade startgalopp tar över. Där bakom smyger favoriten 9 Prins Ville. Tempot mycket högt uppskruvat just nu. Stig och Johansson på väg mot V75-seger invändigt också 8 Marvelous Broughton. 9 Prins Ville plockar fram sitt allra bästa. Han är obesegrad under Prins Ville. Marvelous Broughton galopperar invändigt. 2 Jewel in the Crown har huvudhals till godo på Prins Ville som ställer den sista frågan. 2 eller 9 nere då det är hårt. Stig H. Johansson och Peter Untersteiner tittade på varandra efter mål. Ingen vet vem som har nått mållinjen först. Det är absolut knallhårt, huvud vid huvud. Målfotot visar att 2 Jewel in the Crown vinner. Lillbjörn, han hade med maximal otur. Han hade ingenting med utgången att göra den här gången. Ja, det var ett... in the Crown, före favoriten 9 Prins Ville och 1.46 Press. 86.15 tidningen 17.9, värdet upp till 127 kronor. Den 5 Homelone, första reserv före 9. Igor Brick. Där är vi iväg. 2140 meter. Dansken Bastian Birke som körs av den gulklädde finländaren Seppo Kukkonen på väg mot ledningen. Och det är körning in mot första kurvan där Bastian Birke har flugit till från ett besvärligt utgångsläge. En imponerande öppning, Thomas. Verkligen. Innanför så hade han en så pass snabb häst som nummer 3 vid Gutske 10. Men Bastian Birke har visat i flera tillfällen att han är en riktig startraket. Och det var just det som Seppo Kukkonen utnyttjade. Bastian Birkes sträcka på ungefär var tredje kupon kommer snart att få den stora favoriten 5 Home Alone snett utvändigt där bakom Home Alone. Där får ju nummer 9 Igor Brick en perfekt löpning andra på utvändigt i ryggen på ledaren 2 Bray Melody. Han har öppnat 500 meter efter 1.12,0. Ja, banan är ju som vi såg tidigare, Thomas, helt okej. Vad säger det? 1.12 blank första halvvarvet. Ja, ändå så naturligtvis banan inte blicksnabb, så att det här är en tuff öppning och Home Alone får alltså i sin guldiv debut. Det allra svåraste av lopp när han får löpa utanför ledaren på utsidan av honom. Det kallas för dödspositionen därför att det är så oerhört svårt att vinna därifrån. Vi får se om Home Alone klarar det. Home Alone som tuggar på där ute. Jag tycker tempot hela vägen är mycket högt uppskruven. Passera varvet där på 1.13,4. Knallhårt när man nu närmar sig mållinjen för näst sista gången. Man ger sig ut på sista rundan exakt. Där, då är det 7 Bastian Birke som leder med 5 Homelon utvändigt, 2 Bray Melody ryggen på ledaren 9, Igor Brick får ju massor till skänks där bakom som andra häst i andra spår. Som 3 i andra spår, 4 Tycoon Garbo där bakom också 8 Kung Arthur AL, 4 invändigt, 10 Nobel Nalan ut på långsidan. Homelon, han ser fortfarande mäktig ut utanpå ledaren, men finns det egentligen så mycket luft kvar, Thomas? Ja, faktum är att Homelon i sina 2 senaste starter har varit oerhört stark och duktig, så att jag har en känsla av att han till och med kan klara detta, men det är naturligtvis nästan för mycket begärt. Det här kan hända vad som helst nu. Ja, men Igor Brick är inte han skyldig att vinna. Han har fått allting i halsen så här långt. Det är en 12,5 första femmaningen på sista varvet. Örjan Kihlström har mycket mer bekymmer nu att titta över högeraxeln än vad som händer där framme. Där 7 Bastian Birke fortfarande leder med 5 Home Alone utvändigt. Det är bakom tassan i Igor Brick och han kikar över högeraxeln oupphörligt. Örjan Kihlström, men ser ju ingenting därför finns inget. Nu när uppgångsklockan har ringt och kommer Homelone tar över. Han är oerhörd. 9 Igor Brick spelar ut sin speed. Homelone, fantastisk har han varit. Tycoon Garmen närmar sig.
också. Fem Home Alone, nio Igobrick, sida vid sida. Home Alone, är det så att han håller undan? Detta är fullständigt osannolikt. Fantastisk prestation av fem Home Alone som travar 13 blankt hela sista varvet. Jag tar dem med mössan och bugar och gratulerar. Seger fixar Home Alone som vinner för en 9 Brick och 4 Tycoon Garbo. Åtse 2.02, tiden fullständigt lysande i en 13,1. Värdet efter tre avdelningar 139 kronor. Svensson, så jag tror inte hon är speciellt nervös nu när startbilen accelererar, Hanske. Nej, det tror jag inte ett dugg. Hon är rutinerad. Charlotta har kört 87 lopp hittills i år och vunnit 14 av dem. Ute sig efter sin 15:e seger nu när man där sänder iväg dem. Det är alltså ett rent lärlingslopp där och jag tror alla är överens om att det är helt rätt att låta ungdomarna profilera sig i sådana här kvalificerade sammanhang. Det är mycket långsam start från nummer 11, Miss Janey's Goal och 10 Star Release som tappar allt utan att galoppera så vitt jag såg. Hur går det för Charlotta? Hon är långt ut där genom svängen. Hur ser det ut, Thomas? Ja, hon gjorde precis som hon hade tänkt. Hon backade direkt sist utav de fältet så att säga. Det är två hästar som sladdar men sen sitter hon tredje sista häst. Det är nummer 2, Pitch Composite, som har tagit hand om ledningen för nummer 1, Mr. Wange. Därefter 4, Smashero. Fram som första häst i andra spår nummer 9, Nortina Hebrema. Man passerar första 500 meterna på 1.11,8. Jag tror att ledarna har förtagit sig. Det var för fort, Thomas. Ja, det är mycket möjligt. Och Charlotta B. Svensson valde alltså en taktik där hon backade, tog det lugnt första biten. Och det kan hon ha mycket gott av i slutskedet av loppet. Det är svenske mästaren Stefan Persson, 28-åringen, som sitter som andra häst i andra spår med 5 total. Rigas får det perfekta löpet här. I högerkant på bild såg vi också en skymt av nummer 8, Pipe. Nu är tempot mycket lugnare. Tycker du att Charlotta ska blanda sig i leken redan nu och avancera, Thomas? Han har vid flera tillfällen visat att han tål ett sånt upplägg också. Och det är nog möjligt att hon borde ge sig iväg för att i och med att tempot plötsligt är lågt så är ju naturligtvis möjligheten att vinna långt från kön betydligt mindre. Plötsligt. En 15,8 första varvet på ledande 2 Pitch Composite i hårda papper. Det är nummer 9 Nortina Hebré som hänger utan på ledaren. Ni vet att ett Mr. Wange sitter i ryggen på ledaren. Andra par utvändigt perfekt placerad. Loppens favorit 5 total Rigas. Tredje par invändigt 4 Smashero. Tredje par utvändigt en fin häst 7 Skogans Victoria. Hur går det för Charlotta då? Jo, hon är instängd nu med en mur av hästar bakom sig ut på långsidan. När 5 total Rigas börjar avancera Skogans Victoria. Lite problem där, Thomas. Ja, det har hon och problem har ju även. Men tycker jag Charlotta B. Svensson som inte var speciellt offensiv ungefär varvet från mål när man attackerade bakom henne. Då satt hon kvar och däremot har hon hamnat i svåra bryderi och kommer knappast att kunna vinna det här. Linda, de svete precis förbi dig. Såg du hur det såg ut? Ja, han låg på lite grann. Pipe hade kraftigt sparat där men hon har ju en mur av hästar omkring sig. Hon kommer knappast inte att kunna vinna det här loppet. De har ju ryckt det framme, Hanske. Ja, det är 2 Pitch Composite som är tapper där framme men nu kommer de. Det är 4 Smashero i andra spår och längst ut och favoriten 5 total Rigas. 14 gånger har han segrat Stefan Persson. Nu kopplar han greppen med 5 total Rigas. Detta är en av de 4 Stig och Johansson stipendiaterna i år. Garanterat en proffstränare. Sånt är klar. 5 total Rigas kommer att vinna loppet. Favoriten fixar det. Hur går det för Charlotta? Ja, ingen vidare. Han galopperar i målpipe. Hästarna hade en dålig dag. Charlotta fick aldrig riktigt chansen. Persson för det 4 Smashero och 6 Arrow Tilly. Åtse 2,26 tiden utmärkta. En 15,0 värdet med 3 avdelningar kvar. 156 kronor. Fix PR är struken. Turen för reservinträde hade ni i nederkant. Madonna Newman alltså första reserv före 6 Conseca och 4 Ikaros IT. Jag har börjat väg och kör för fullt första biten. Jasper Tjärn är på väg åt över. 6 Conseca galopperar. Sten och körning emot kurvan. Hur går det, Kari? Det gick inte. Det var tvungen att släppa till Åke. Att nu är det mycket sämre möjligheter att vinna loppet. Det är att om Åke, jag tror inte att Åke släpper. Att, nu blir det dödens. Amarona Newman ut från innerspåret och Vejehejskan gör ett seriöst försök att få överta ledningen. Men det är ingen som helst snack om saken att Åke Svanstedt vill köra i front. Medan 8 Elsa Winwall kommer riktigt punchig på det och backas allra sist av Erik Adelsson. Galopp är det för nummer 9 Sunray Shadow. Man har passerat 500 meter, Kari på 1.10,8. Vad säger du om det? Nej, det går inte. Nu fick hon otacksamma döden så att nu är det för våran del blir det svårt. Helt uppgivet låter du? Ja, det är så hårt. Det är så hårt i de här loppen att man måste klaffa 100 innan man har chans att vinna de här V75-loppen.
En pessimistisk Kareledi Korpi noterar att hans häst Madonna Newman sitter utanför den ledande två Jaspis Tjärn när man närmar sig första varvet. I ryggen på ledaren nummer 10, Kind of Treasure, perfekt placerad. Andra på rutven nummer 7, Summer Ocean. Man passerar första varvet där, två Jaspis Tjärn kommer till varvet på 1.16,0. Vad är din uppfattning om det, Kari? Det är hårt tempo. Det hade gått om man hade kunnat köra lite lugnare första varvet, men det... Och sen de bästa hästarna har fått bra lägen, Stig och sitter ut på våren och så att... Ute på sista rundan är man 800 meter återstår. Två Jaspis Tjärn i ledning med ett Madonna Newman. Utvändigt 10, Kind of Treasure rygg, ledaren 7. Summer Ocean andra par utvändigt, tredje par invändigt. Nummer 4, Icaros IT. Tredje par utvändigt, där sitter Örjan Kist med 5, Regina Swiss. Jag tycker fortfarande din häst är modig ut utan på ledaren, Kari. Ja, 600 meter kvar till mål, det är lång upplopp. Tvåan Jaspis Tjärn i alla fall på väg att ge upp. Huvudhals har nummer 1, Madonna Newman, fått på ledaren. Kari kör vad han kan nu för att få överta. Han har ännu inte ryckt norsken, Kari. Nej, men Stig Hotassam är rätt så enkelt. Man är inte optimist precis till den här ledarkorpen nu när det är 400 meter kvar och ett Madonna Newman har krossat ledaren. 7 Summer Ocean tassar snett bakom. Vem vinner, Kari? Ja, hon gör fantastiskt lopp om hon inte nu vinner, men att det finns liten chans, men att nu får vi se. Här kommer de i V75 avdelning 5. Ett Madonna Newman har väl gett upp. 7 Summer Ocean tar över. Madonna Newman kastar in handduken totalt. Stig och Johansson jobbar på sin SMOX i slagen. 5 Regina Swiss från invändig läge kliver fram, ställer en avgörande fråga och vinner racet. Gubben i lådan har slagit till. Han ställer till med mindre överraskning med 5 Regina Swiss. Vad tycker du om Madonna Newman, Kari? Ja, hon gjorde ett tappert lopp, det är ingen för favoriten 7 Summer Ocean och 12 Solomik. Inneråts ett 9,34, tiden är 15,7. V75-värdet hoppar upp i nästan 1500 kronor med två avdelningar kvar. 140 meter, det handlar om dagens dubbelavdelning. Ett startbilen accelererar och de är iväg. Startarna går tre, Ripstone favoriten accelererar från sitt tredje spår. Nytt totalt chanser tycker jag att ta ledningen från ett Big Gale som behåller ledningen in i kurvan. Mycket tuff körning där fyra Suitable Rose är illa ute i tredje spår. Alla felfria så här långt och spetsliden är avgjord, Nilsson. Tre Ripstone ner i ryggen på ledaren. Ja, jag trodde faktiskt att han skulle vara snabb nog att ta sig förbi Big Gale som naturligtvis är naturligt startsnabban också, men där hade jag fel. Hur går det för Charlotta, Linda? Det går strålande måste vi väl ändå säga, Marcus. Ja, det ser bra ut så här långt, det tycker jag. Hon sitter i andra par utvändigt och nu kommer hästar att avancera, Hanske. 1.12,6 första varvet när 6 Dream of Gate tvingas fram utanpå den ledande ett Big Gale. Man passerar målet för den sista gången där och exakt 1000 meter kvar. Det är alltså ett Big Gale nu tillsammans med 6 Dream Gate. Dream of Gate ska jag säga. I ryggen på ledaren favoriten 3 Ripstone. Andra på rutan 4 Suitable Rose. Det är bakom tredje på rutan. Det är perfekt placerad. Charlotta B. Svensson med sin nummer 10 Ticket to Future. Tredje på invänt också 2 Tiger Back. Jag tycker att det kan bli en sensation när det lutar åt Ticket to Future. Körkorsdrag, Thomas. Ja, men nu valde Charlotte att sitta kvar när Dan Widgren attackerade från kön och nu har hon återigen hamnat i ett instegläge och måste ha lite tur i runt sista kurvan för att hitta en lucka. Jag håller med dig, det var kanske mer än önskande från min sida. 15.06, första varvet på ledaren ni passerar innan man passerar just nu, Linda. Ja, det gör de och hon sitter fastlåst, Marcus. Ja, det blir nog svårt att hitta lucka där, det tror jag. Det drar ihop sig, Hanske. Ja, snart ringer upp på stockan. Det är fortfarande ett Big Gale i ledning med 6 Dream of Gate utvändigt till tredje spår. Nummer 5, Light of T-Light. Det är T-Light som försöker. Här kommer de i dagens dubbelavdelning 1. Ett Big Gale brisar undan där framme. Erik Adjesson har inte gett upp bakom 6 Dream of Gate som försöker. Långt ut i banan också ytterligare hästar. Det är nummer 1, Big Gale, 6 Dream of Gate, 11 Papaki. Sida vid sida, nos i not. 1 eller 6, 6 eller 1. Knallåter väl in i 11 är också med. Var inte längst ut. 11 som vann. Ja, det måste vi titta på igen. Det är klart att vi tittar på det igen. Det är stenhårt i mål, Thomas. Ja, invändigt nummer 1 Big Gale emellan hästar nummer 6 Dream of Gate och allra längst ut nummer 11 Papa Key med bästa farten. Och det är också han som hinner dit först och vinner loppet. Ja, men det gick inget vidare för Charlotta och Ticket to Future. En sjätte V75-seger för året. 6 Dream of Gate 2 för ett Big Gale i den täta slutstriden. Odds 17,21, tiden goda är 14,3. Värdet inför den sista avdelningen 30 613 kronor. Kolla era kuponger. Startkatapulter kan sätta käppar i hjulet för favoriten Jocko Brodde, trodde jag. När 5 Jocko Brodde sköljer till ledningen från sitt perfekta startspår och därmed var ju halva loppet vunnet.
En av miljonhästarna fram utvändigt är 6 Evergreen DK som tar sig fram utanpå ledaren och får gå den tunga vägen. Rollen tittar långt över höger axeln och ser att den tyska amatören Hans-Jürgen von Holt är på gång med sin 4 Ernest Bert. Ernest Bert som ger 5 vinnare vardera 3,5 miljoner om han skulle råka vinna. Det är bak i kön när det galopp för 11 Stanton Sturum. Vi får se vad den här öppningen har kostat, mina damer och herrar. Favoriten 5 Jockon Brodde kommer till 500 meter på 1.12,2. Vad säger dig det, Thomas? Att det är ganska lugnt. Jag tror Erik Olsson är mycket nöjd med det här öppningstempot. Gick fort första biten, men redan efter 100 meter kunde han sänka tempot. Så det är stafettkörning där bakom. Det är 3 Big Buddha, 206 000 på sjuret om han vinner, som tog sig fram utanpå ledaren. Illa till i tredje spår har gul kusk hamnat finländaren Seppo Kokkonen som kör 7, Chikolo Brunvang. Ut på sista långsidan 5, Jockon Brodde i bra stil med 3 Big Buddha utvändigt i tredje spår. Där hänger 7, Chikolo Brunvang, honom tror vi mindre på. Ett Super Color i ryggen på ledaren där också, nummer 4, Ernest Bert. Man passerar varvet där och klockan stannar då på 1.12,2. Knall, hårt tempo, Nilsson. Ja, det är ganska jämnt tempo hela vägen, men jag tycker Jockon Brodde ser hur morsk ut som helst. Erik Adelsson ligger bekvämt tillbaka lutad med mycket kvar i sin häst och det ser ut att bli favoritseger åtminstone just nu. På gång i tredje spår också, men i trött rygg nummer 2 Magnolia River i kurvan. 5 Jockon Brodde, 3 Big Buddha försöker utvända ryggen på ledaren, har ett Super Kalle gjort sitt. Dessutom kan inte Chikola Brunäng, nej det lutar åt 5 Jockon Brodde. Han sitter tillbaka lutad Erik Adelsson. Ni som har sträck för nummer 5 Jockon Brodde och hoppas på honom, ni kan ta det lugnt. Där lägger den över växeln, han ser att testa kommer bakifrån. 5 Jockon Brodde brisar undan.